Tjena oss på er och varmt välkomna till mitt kök. I min del av landet så firar man sportlov för fulla muggar nu. Så jag tänkte bjuda på en rätt som jag tror kommer gå hem hos både små och stora barn. Jag ska nämligen göra laxnuggets idag. Små frasiga laxpaket som kommer dubbelpaneras bland annat i lite pankoströbröd och stekas som blir så här gyllenbruna och krispiga. Sen kommer vi servera det med kokpotatis och en ganska klassisk tatarsås med cornichoner och lite majonnäs och godsaker. Och jag ska faktiskt börja med såsen. I en klassisk tatarsås så ingår det bland annat lite kapris och lök och dijonsenap och inte minst inlagd gurka. Och jag har valt att använda cornichoner idag för jag tycker att det har en härlig krispighet och liksom en fräschör som jag verkligen gillar i en tatarsås. Så hackar jag bara upp det fint och sen hackar jag lök och kapris och blandar samman allting. Kapris ger lite härlig sälta till den här rätten, lite kropp sådär. Kapris överhuvudtaget är en sån här bra grej att hemma tycker jag. För att om man tycker att en rätt saknar lite hömf liksom, då är det bara att addera lite kapris och ger det både lite sälta och lite härlig syra. Hackar vi lite lök och sen ska det här bara blandas samman tillsammans med lite gräddfil eller crème fraîche, majonnäs och dijonsenap. Den här dillen som är i, det höjer verkligen tatarsåsen och gör den så här riktigt fräsch och god till fisk. Och på tal om fisk så ska vi nu sätta igång med laxen. Jag ska skära den i lite mindre bitar. Förberett de här olika paneringsmomenten så det ska gå enkelt och lätt att sätta igång det sen. Men vi ska börja med att värma upp lite matolja i en stekpanna. Då har jag tagit en neutral matolja som funkar att fritera i, för det är mer eller mindre det vi ska göra nu. Så jag lägger rikligt med olja i en stekpanna. När man dubbelpanerar någonting så börjar man med att vända det i mjöl. Och här har jag ju smaksatt det med lite cayennepeppar för att jag tycker att det är ganska trevligt att addera en smak. Och då är det just i mjölet man ska göra det. Sen så går vi till skålen med ägg. Det är ett lätt uppvispat ägg. Och då vänder man det i så att det liksom helt täcks av ägg. Och försök vara liksom lite ordning och reda på det så det inte blir massa kladd och trådar, så här äggtrådar när man sen doppar det i nästa steg, nämligen ströbrödet. Och här använder jag ju inte ett vanligt ströbröd utan ett pankoströbröd. Och det är ett rivet japanskt ströbröd. Och det jag gillar med panko är att man får lite mer karaktär på det man panerar. Det blir lite krispigare och godare. Så lägger vi det på en tallrik och gör de andra. Och sen när jag är klar med det, då ska vi steka allting i oljan. Och det tar ungefär 3 minuter ungefär innan de är färdiga. 1,5 minut på varje sida så vänder man på dem. Tänk på att inte steka för mycket åt gången i den här stekpannan, för det kommer bara sänka temperaturen på oljan och då kommer du inte få de här gyllenbruna och frasiga som du vill ha. Utan dela upp det kanske på 2 omgångar ungefär. Sen ska vi bara servera tillsammans med tatarsåsen, lite citronklyft och kokt potatis. Det blir smaskens det. Maten är färdig. De är så otroligt frasiga och härliga. Jag hoppas verkligen ni provar att laga dem. Receptet hittar ni som vanligt på mittkök.se. Och imorgon då är Tom Sjöstedt tillbaka här utan. Och han ska laga god mat, så missa inte det. Ha en fin dag alla ni sportlovsfirare och alla andra. Hej då!